Ge exempel vad som kan stå efter pilen och här har vi en ekvivalenspil. 3x plus 5 är lika med 17, så vi får snabbt räkna ut här vad x är. Om vi subtraherar med 5 så får vi 12 här, så 3x är lika med 12. Och så sen delar med 3 så får jag 4, alltså här ska det stå att x är 4 på andra sidan. X är lika med 4. Så 3x plus 5 är lika med 17, det implicerar ju att x är lika med 4. Och x är lika med 4 implicerar ju att 3x plus 5 är lika med 17. Och då ska det stå ekvivalenspil här.